De där uppe, de där nere. Drakens makt när lampan lyser är ett gammalt ordstäv som ofta innehöll dåliga stenar. Till var och en som på något sätt försökte reva hem segeln före stormen. Ganska så snabbt blev det varse ordstävet och följderna av detta. Signalen var med andra helt enkelt till sena aftonen. Så beroende för att inte någon eller helst några rader stryptes. Men i den lokal som hade målats bara för detta. Nu hade taket blivit lutat för andra året i följd. Skulle detta vara så här varje dag? Eller kan alla räkna ut den låga kostnad som uppstod i samband med detta? Det var 31 före detta. Blåste liv i aftonen, kanske för all framtid då också. Blåsten vajade så länge detta upprepades. Före nästa märkesdag drog flera, ja kanske rent av så många att skutan kan ro sig land med bara en viss oro givetvis. Duktiga vovar blir ofta så ängsliga så att fler får plats då. Vid årsstämman drog alla fram sina tidigare påbud för uttagningen. Så spelar ju det inte heller så stor roll egentligen. Väl framkommen till en liten sjö stegade vi upp 25 meter igen. Ja, vips var alla tankar borta med dem också. Och man hade funderat och satt sig till ro på något sätt och då hade vi pratat en hel del och halva tiden har kanske med all rätt gått åt till flera tusen ändå. Då bjuder påbuden detta här. Var bor nu dessa som på något sätt drev alla till var? Men kunde kanske några säga så här: detta går att stoppa med för oss en okänd blandning utav 4 matskedar vetemjöl, 3 matskedar socker, 3 matskedar vatten, 3 matskedar sirap, 4-5 liter kaffe, 3 matskedar ost, 4 matskedar peppar, 3 matskedar lite svag te, 4 matskedar orm, 3 matskedar ingefära, 4 matskedar bikarbonat, 3 matskedar tobaksflätor, 4 matskedar dill, 3 matskedar tö, 4 matskedar purjolök, 3 matskedar tistel, 4 matskedar sill, 3 matskedar äppelmos, 4 matskedar lingon, 3 matskedar stol samt en liten mjölk. Vält ner det här nu, nästan alltihopa förresten i en trälåda där handtaget sitter på rätta sidan. Ta sedan gärna 4 matskedar margarin, 4 matskedar rå äggula, 3 matskedar oliver, 3 matskedar ströbröd, 4 matskedar ost. Sätt in detta i en ugn som bör vara cirka 310 grader varm. Kavla ut det noga sedan och strö lite vitpeppar inunder. När nu landgången har tagits ombord står alla och tittar på olika märken. Ja, till exempel en haspel eller något åt det hållet. Ja, god dag. Jag är lite grann intresserad av vissa saker. Jag försökte nå någon på en tidning. Det gäller, var kan man gå hem och se på så att säga, någon miniatyrstad här i Stockholm? Var man kan se någon miniatyrstad här, ja, i Stockholm? Ja, någon form av en stad som är uppbyggd i miniatyr här i staden. Det har jag inte hört talas om att det finns någon överhuvudtaget. Yes. Halmstad tror jag det finns någon sån här Lilleputtland eller Legoland eller någonting. Ja, ja, alldeles riktigt. Ja, det har varit med en del goda vänner vi såg det. Men tyvärr så hade vi lite för mycket folk i våran buss när vi åkte ner så att vi alla kunde inte komma med ner den gången. Och nu är vi nämligen i Stockholm och vill jag se om det funnits någon sådan uppbyggnad av någon äldre så att säga gatubild eller struktur på hus i gamla delar från Sverige uppbyggd i en miniatyrstad. Ja, det tror jag inte. Man kan säga att det finns i Stockholm. Men man kan göra en väldigt fiffig sak och det är att man åker ut till Bromma flygplats. Och så passerar man strejkvakterna som står där och tar ett uthyrningsplan. Det finns uthyrningsplan, man kan hyra dem för kanske 250 kronor i timmen eller någonting. Ja. Och sen så flyger man upp och så säger man till piloten, rakt upp säger man bara, rakt upp. Och så flyger han högt upp och så tittar man ner på Stockholm.
Ja, men då anser jag ju mig så här att då blir ju den levande staden. Det blir en levande alltså staden, den rör sig, alltså gatubilden. Nej, det rör sig inte speciellt mycket för bilköerna står stilla och folk syns och knappast från den höjden. Och husen står ju där de står och gräsmatten också. Ingen ser när gräset växer. Nej, det är ju fördelen för att jag såg en gammal byggnad med torvtak på. Det är torvtak, ja. Kolvtak. Kolvtak, det finns ju många här. Torvtak. Gamla stan vimlar ju ut på sådana hus. Ja, jag såg det inte där, men jag såg på ett annat äldre ställe. Just en timrad stuga. Ja, då. Det har jag sett också några stycken. Ja, inte kanske innerstan, precis. Nej, vi hade tänkt oss med bussresans hjälp att ta oss till ett ställe där man kan se en äldre byggnad utav städer, alltså en stad kanske. Ja, jag förstår, en stad i modell då. Ja, exakt. Eller kanske lite mindre, inte i full skala utan kanske lite mindre. Spelar ingen roll nämligen, för vi är intresserade av så att säga gatubilderna och hur gatorna var förr i tiden. Ja. Tidigare fanns det inte trottoarer. Nej, just det. Det finns ju en väldigt intressant sak i det sammanhanget också. Det är de här televerksarbetena som görs och sånt här. De lägger ner rör i gatan. Ja. Och där gräver de ju upp då kanske flera meter ner i marken. Och då kan man se just gamla gator som du frågar efter. Man kan kanske se åtminstone en profil någonstans. Som har gått asfalt en halv meter längre ner. Kanske inte asfalt. Men någon form av lera eller grus eller tilltrampad sand. Precis, tilltrampad sand. Ja, jag tycker, Riksgropen är ett bra sånt exempel. Där kan man ju till och med trampa på den här sanden själv, sen blir ännu mer tilltrampad. Var ligger den någonstans? Riksgropen ligger, måste jag tänka efter här. du är alltså nu på, var är du någonstans? Just nu befinner vi oss så att säga på söder, alltså närmare bestämt alldeles uppe vid Götgatan. Vid Götgatan, ja. Ja, då går du bara mot Slussen. Det kan du fråga något fyllo som finns där. Slussen säger vi då. Ja, och du går upp, säger han då. Och så passerar du Slussen och går vidare längs Skeppsbron. Ja, det har jag talat om. Ja, det är ingen bro, det är en gata. Usch. Men den kallas för Skeppsbron. Ja. Och sen när du kommer fram när Skeppsbron är slut och du nästan faller i vattnet. Ja. Då tittar du till vänster. Ja, vi åker buss. Ni åker buss? Ja. Ja, då får ni köra på liksom vägbanan där bredvid. Ja. Inte gå på själva kanten. Nej, utan det får chauffören avgöra. Ja, chauffören kanske har en karta i bilen. Ja. Det heter visst Helgeandsholmen. Ja, men det är ju där riksdagshuset befinner sig. Ja, precis. Ja. Precis, gamla det läste vi i skolan bland annat. Där hade de Urtagård. Lundagård? Örtagård. Örtagård, ja. På Helgeandsholmen. Ja. Det var långt före riksdagsmännen. Mycket längre tid före. Ja. Det fanns ju till och med apotek där. Ja. Jo då. Ja, men vi ska försöka göra det på något sätt då. Ja, gör det. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Hej. Miniatyrstaden har nu fått sin fasad. Under vissa veckor då främlingarna bar bort den till lagret för att på något sätt bliva bekant med alla tidigare rön och miniatyrstäder, då såldes alltihopa till rätt pris. Och vem köpte det? Jo, det var gårdshackaren. Han har tjänat ganska många ägare till såna här städer. Vi har gjort en gallupundersökning när det gäller små städers vara eller inte vara. 14% ansåg att dessa hade ett stort sortiment, där den största delen var ursinnig. 11% hade aldrig någon blivit så heller utav överraskningarnas tid som dessa 11%. 39% blev 39% med en god portion tur. 62% föredrog att byta bilder till en något oförskämd låg kurs. 46% blev aldrig tillfrågade, så resterande 54% fick gå tillbaka till punkt 6141. Klart och tydligt bar nu alla detta här inom sig. Och då säger de så här, ån går nästan inte före. Det är ett mycket gammalt ordstäv det också. Ja, nu hade turen fört med sig ett oväsen som på något sätt rörde den gamla stadens bästa parker när nu året varit så bra. Kapitalt ointresse låg bakom stora delar utav dörrmattan. Vem kunde bliva så smal så att flera delar drunknade? Nej, så här ligger det till nämligen. Kalken dröjer sig kvar på stigen som så småningom vacklar stolt tillbaka nästa vecka.
Törs man dricka en flaska god limonad där alla hörrar på var och en som försöker smita med pass, ransoneringskalender, klännypor, doktor Kokos boll samt inte minst och inte störst allt annat också. Vi har funderat hit och dit. Nej, låt alla som vill dunka bordet fullt med tråd göra det. Trastutdelningen skulle sitta fint, nu har en fransk poet sagt. Skulle miniatyrstaden för all framtid dansa sin kurs? Tyvärr blir det inte så. Förenade krafter håller fest till sena sommaren. Tuppar gal. Framräkning har börjat. Svaren på alla frågorna är indelat så att var och en blir stående med rätt svar. Och mandelbesvär ska ingen våga tänka längre på. Och inte något alls i den vägen för den sakens skull. Sagt gjort. Bergspartier saknas på förrådet. Mer skulle beställas. Dock inte därifrån. Man väntade utav allt detta och ingenting mer. Jo, vid omrustningen stod dåvarande folk och räknade på sina hemgjorda ax. För en del var detta ett slags sätt att få guldmedaljen i brons. Somliga hade dröjt sig kvar i skuggan och åter andra. Nu hade visserligen de flesta en sådan enorm tur. För de hade sålt den underbara salvan Rivalut, som den heter. Och det vet ju alla i stugorna vad det är. Men vad kan man göra med detta då? Jo, koka kaffe, steka gris, trä nål i tråd, stå stilla, lägga ål i hål, blöta röta med vind, visa rågen i ryggen. Samt få biljetter till havsvågorna. Kan man sälja en kartong med en färg som påminner om en sten. Så blir du medlem för en, ja, kanske en 10-15 kronor. Försöka inte rätta sättet när alla vet detta. Men gör det ändå till varje pris. Sakta dröjde de kvar. Eller heter det snabbt dröjde de kvar. I alla fall stod det klart till nästa dag. Tyvärr var inte så många som stod kvar vid piren. Menigheten fick sin lövbiff i förskott, för det var ju bara så. Började man kanske måla pyramiden, eller stod den där bara? Ja, hur som helst. Fartyget drogs upp till torget i miniatyrstaden, blästrades och gömdes. Tyvärr finns det inte några fotografier som kan visas, men gör det själv. Sommartiden var nu slut, liksom hela året. Vad skulle bestämmas nu då? Jo, farbror direkt stötte sitt rör mot alla beslut, drog sig undan och var såpa. Utanpå miniatyrstaden är 9,6 miljoner kvadratkilometer. Få är de som har blivit ensamma här. Till största delen vet om det. Också kanske, inom parentes. Men trumpetaren bor kvar i valvet. Den sena årstiden givetvis. För alla andra så drog han i ostad, läste med sig. Samt drog vidare. Alla måste nu på något sätt hjälpa till. Utan en massa gitarrklag och sånger. Nej, blöt ditt, så är ditt blött.